Ja, kom in här. Jag heter Larry. Larry Skålå då, för att vara specifik. Jag är 27 år gammal då. Och här bor jag i min lägenhet tillsammans med min allra bästa kompis som jag älskar i nöd och lust då. Jag hade glömt att du skulle komma nämligen, så jag undrade, jag brukar stå i titthålet och titta då vilka det är som kommer, om det ska komma någon va? Så jag undrade ju vem det var som skulle komma nu då, men så kom jag på att det var du då. Larry Swallow föddes i Värmland år 1982, men han var liten tränare i boxning på amatörnivå. Han insåg inte att han var sämst och drömde varje natt om att bli den nya Muhammad Ali. Någonstans på vägen gick det snett och en helt vanlig träningssession förvandlades till en mardröm för Larry. Han fick ett rejält slag på näsan som gjorde att han hamnade i koma i drygt en månad. När han vaknade upp igen trodde Larry på fullt allvar att han var världsbäst i boxning och slogs mot de allra bästa. Idioten Larry är än idag övertygad om att så är fallet och bor nu tillsammans med sin vän i en lägenhet. Här till exempel sitter min andra bästa vän då. Kan du hälsa? Han är lite blyg och säger så. Han älskar mig då. Han sitter och spelar någonting tv-spel. Facebreaker. Facebreaker då? Ja, Facebreaker då, det är skit. Det är en förolämpning till alla boxningsspel som någonsin har producerats. Shit, ingen smak alls. Boxningsspel då, passande nog. Jag är före detta boxningsproffs då. Som ni kanske, om ni inte vet det redan, har troligen kanske läst om mig och hört om mig och sett mig. Kanske om ni är så gamla. Det var ju länge sedan nu. Ja, Larry, han tror att han är en professionell boxare. Det är han inte egentligen. Alltså när han, det började när han var 10 liksom. Han såg Mike Tyson, Muhammad Ali och alla dem på tv. Han ville bli som dem liksom. Och ja, han började boxas. Det gick inte bra. Tredje lektionen. Pang. Smäll på käften liksom. Ja, han har inte varit, ända sedan dess så tror han att han liksom är världens underbarn i boxning. Sitter du och spelar på sån här flat screen då? Satt du på internetet och jämförde länge då innan jag bestämde mig för vilken jag skulle köpa då? Om det skulle vara plasma eller LCD-skärm eller vad det nu blev då? Men det blev en LCD till slut ändå då. Så blev jag... Jag använder TV inte så mycket. Jag använder inte TV så mycket nu ändå då. Eftersom Kanal Lokal gick i konkurs då. Så använde jag inte så mycket längre då. Kanal Lokal, men jag älskar honom. Fan. Det är för fan mitt fritt. Det är jävla lokal. Vad jävla lokal. Får inte nämna alla hans aggressiva utbrott. Fitta! Det är nästan lite roligt. Jag klippar bort det då. Det brukar inte bli så nu. Ja, det kan vi göra. Kan vi klippa bort det? Ja. Du inte vara med va? Nej. Nej. Kan vi fortsätta då? Ja. Jag vill minnas en av mina boxningsfighter väldigt väl. Jag minns alla väldigt väl egentligen, men en som jag minns lite mer väl än alla andra då. Var mot en svart kille. Som jag var mot alla och förlorade mot. Och sen ett tag efter det, nästa match mot honom så bara var det uppercut liksom. Och så vann jag mot honom igen då. Var inte det Rocky-filmen vi såg i lördags? Och hans filmsmak, den är ännu värre. Det enda han gör med film, det är liksom att se om igen på Rocky-filmerna. Och ja, speciellt 4:an då, den älskar han. Han tycker den är liksom den bästa i serien. Nej, fy fan. The coast is clear, så jag brukar säga då. Kom in här. Och här. Det är det mest speciella jag har i mitt liv faktiskt. På mitt nattduksbord. Det är de två boxningsvantarna jag fick av Muhammad Ali.
efter vår stora match då i Wien 1958. Ja, de här boxningshandskarna har fått av Muhammad Ali, som man säger. Nej, lugn. Han var ute och delade ut tidningar i förra veckan. Såg de ligga där, boxningshandskarna, med skarkött. Säkert någon snorunge som tappade bort dem där och så var... Jag vet inte, Larry tänkte väl att det här kanske är något. Så plockade han upp dem. Jag funderade på en sak faktiskt. Varför kom ni hit och gjorde en dokument här om mig? Jag förstår inte riktigt.